Ebba, är du smart eller desperat? Vi vill inte veta vem din pappa har legat med och så har vi sett en själ läka. Kanske. Det här är Mammons rike. Mammons rike. Ja, hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett ganska speciellt avsnitt av Mammons rike. Det här är nämligen, som ni ser här på tårtan, vårt 100:e avsnitt. Så kul. Ja. Och för att fira att Mammon bastar 100 så har jag bjudit in crème de la crème till studion. Mina fucking bröder, mina 3 amigos, Fredrik Strage, Åsa Lindeborg, Agri Ismail. Hej. Jag får nästan faderskänslor av att sitta med er här. Det är kul att vi är ihop igen. Ja. Men jag måste fråga, när vi körde igång för 2 år sedan, trodde ni då att vi skulle liksom spela in 100 avsnitt någon gång? Svara ärligt nu. Nej. men jag trodde heller inte att vi skulle spela in hos er 2 i 1 år. Nej. Det är bara roliga överraskningar hela tiden med det här. Mm. När vi började spela in hemma hos dig och hemma hos mig så kände jag att det här kommer vi alltid att göra. Mm. Så här lyckliga kommer vi alltid vara. Ja. Men jag måste säga, jag är inte så överraskad ändå, därför att jag har nog faktiskt aldrig gått in i ett projekt där jag känt en sån gemensam arbetsglädje. Wow. Och det tror jag smittar av sig på våra lyssnare faktiskt, som ju blir fler och fler. Du sa ju från början att det tar fler. typ 2 år innan någon börjar lyssna på det. Det tar ungefär 2 år att etablera en podd. Mm. Och Mammon växer mest just nu. Glöm aldrig det. Nu är det ingen av oss här i studion som tänkte ta ton och börja sjunga Ja må hon leva. Tanken slog mig i ett svagt ögonblick, men jag tycker det är intressant. Den här låten då, när den etablerades på 1800-talet så var medellivslängden i Sverige någonstans kring 50 plus. Med andra ord så var ju 100 närmast liksom oöverstigligt. Idag är 100 kanske inte vanligt, men inte särskilt exotiskt. Omöjligt. Vi blir bara äldre och friskare, och jag tror att med stamceller och genterapi så kommer den här bortre gränsen förflyttas. Borde vi kollektivt ändra Ja må hon leva så att vi sjunger kanske Ja må hon leva ut i 130, 145? Ja, så jag var på fest en gång med en posthumanist som hade så här installerat massa chip i armen och så. Men Han tyckte om posten. Ja, han tyckte om posten. Nej, men alltså det är ju de som vill liksom gå från människa till något annat. Ja. Efter människan. Och mycket av det handlar om att liksom göra sig själv till typ maskin. Och han berättade för mig att han blev jättearg varje gång han hörde Jag må leva. För att han vill ju leva tills han är 1000. Och må du leva till du är 100 år är liksom en förbannelse för honom. Att man blir fjättrad vid den här åldern som inte är särskilt hög längre. Jag slutade prata med honom efter det, och så gick jag vidare till någon annan på den festen. Du loggade ut från posthumanisten, kan man säga. Från samtalet. Åsa, gillar du den här sången? Nej, jag gillar inte den alls. Men jag känner mig också lite korkad. För att, jag ska helt ärligt säga, det var ganska nyss som jag förstod att det här med att skjutas fram på en skottkärra. Jag har faktiskt tänkt att man blir arkebuserad. Det är ättestupan alltså. Ja, det har jag faktiskt tänkt. Inte att någon ska köra en fram och tillbaka. Men som den färdtjänst. versen är ju hemsk. Ja. Jag tittar på det, Fredrik. Jag älskar Ja må leva. Jag tycker att det är härligt att det finns, vad jag alldeles nyligen trodde var en svensk sång, att man inte sjunger Happy Birthday på engelska som man gör i Frankrike. Men att vi har en, tänkte jag då, genuint svensk födelsedagsvisa, men den är tydligen tysk, berättade du. Ja, jag har inte verifierat detta. Men i Tyskland så sjunger man ju Hoch wohl sie leben, så jag antar att det är nog en tysk export snarare än en svensk export. Alltså i min familj så sjunger vi den här med en enkel tulipan. Ja. Den är jättefin också. Rar. Men jag gillar Jag må leva, men så fort någon sjunger det här, för då ska han skjutas, och så tänker man så här, den är makaber, tycker du? Nej, men den är inte makaber, den är bara dum. Om man är på en fest och någon kör den och blinkar lite så här och tycker att de är lite käcka och lite busiga, då vet man att inget kommer att vara kul på i alla fall en timme. Efter att man har sjungit den extra versen. Som bevis på det så vill jag då dra mig till minnes Andres Lokos 30-årsfest. I maj 1997. Vi var på Tranan. Massa folk har samlats. Vi ska sjunga. Syftet till någon sorts
toastmaster. Och så säger han till alla, nu sjunger vi Jag må leva. Och vi hoppar över den här versen om att skjuta någon på en skottkärra fram. Jag tycker någonstans att Henrik Schyffert är nog den komiker jag har skrattat längst, eller i flest år åt i Sverige. Så han borde veta. Och han bannlyste den då. Och då började jag tänka, men du är rätt. Jag skulle vilja slå ett slag för familjen Malmborgs födelsedagssång som är en gammal frälsislåt. Har ni en egen? Jag tror inte att den är egen, men den är så konstig. Ta den hyllning vi giva idag, lilla Fredrik vi ägnar vår sång. Den är enkel som hjärtats behag och uppriktig den är på en gång. Det är jättefin. Men den är jättefin. Men det är Frälse, det är Joe Hill också. Ja, men det är som har något sånt stulit den här. det är saligt att leva Ja, för Gud eller något sånt där. Men jag trodde att Mikael klipper vi Tulipan var när någon hade namnsdag. Nej, vi kör den ändå. Hörrni, apropå det här med att leva länge, så jag som är en hårt undersökande och arbetande journalist, jag gick ut och ställde frågan till svenska folket. Hur länge vill ni egentligen leva? Det här är de skakande svaren. Do you really want to live forever? Hur gammal vill man egentligen bli? Jag vet inte riktigt. Man kan bli så gammal som man fortfarande kan gå och ha det bra. 80. 86. 80, varför bara 86? När du kommer upp i en mogen ålder, då kan man bli 120-130. Men det känns lite väl. Då är ju kroppen kanske sönder eller någonting. 80 kanske? Så gammal som möjligt. 120? Nej, men 100 kunde väl vara trevligt om man får vara pigg och alert i huvudet. Jag vill bli 100. Man kan ju inte säga så här att ja, men när du är fyllt 100 får du inte leva längre. Finns det något egenvärde i liksom att leva så länge som möjligt? Fast jag tror inte det. Eller så här, man vill ju ha nära och kära. Och det känns som när du är 140 så är inte de nära och kära kvar. Finns det någon liksom ekonomisk måttstock på hur gammal man vill bli? Ja, det är när tjänstepensionen tar slut. Sen är det ju över. Jag tycker det finns en tydlig tendens här i respondenterna. Ju yngre de är, desto yngre vill de dö. Men jag tror att de har svårt att fantisera hur mycket. För de är 80 år väldigt mycket. Ja. Men så känner jag. Det är det inte för mig Så som tänker man. är 58, så är 80 år inte så mycket. Och för efter pensionsåldern så är man ju, då blir man jättegammal. Ja. Mm. Men riktigt så gammal blir man ju inte. Titta på dig och mig och Fredrik här. Vi är gamla och jag tittar inte på Ager för han är så ung och fortfarande lovande. Men vi är ju gamla och vitala. Det är inte lätt att vara borgerlig politiker dessa dagar. Konkurrensen den är kannibalistiskt hård. Simona Moamsson, hon lyckades stjäla uppmärksamheten under en dryg vecka genom att surprise ha kramkalas med Jimmy Åkesson. Och sen var det Ulf Kristerssons tur att dansa med Sverigedemokraternas partiledare genom att erbjuda lite ministerposter. Därför tänker vi på Mammons rike att det inte är konstigt att Ebba Busch är på så dåligt humör just nu. Häromveckan så hade SVT den dåliga smaken att överfalla vice statsministern och energiministern med energipolitiska frågor. Alla dina frågor är otroligt politiskt färgade. Det är inte neutrala ingångar, det är en väldigt tydlig vinkel. Det måste åtminstone vara möjligt för mig att tala till punkt. Jag är lite bekymrad över att säga att det är politiskt färgade frågor, för det är det ju liksom inte. Jo, på elområdet, 100%. Hur då? Hur då? Ja, men jag kan inte ens förklara gravitationen för dig. Och känner man sig så utanför som Ebba gör just nu så kanske det inte är så konstigt att man svänger sig med lite avhumaniserade uttryck som senast i KDUs podd. Vad sa du nu? Vi behöver sätta en glasklar gräns för vad vi accepterar i vårt land och inte. Och det är av två anledningar. Dels för att hålla så att säga packet borta. Eller för den delen stötta en exilprins vars enda politiska merit är att hans pappa var en despot som fängslade, torterade och avrättade politiska motståndare. Markbar diktator Javid Shah. Agri, vad hände egentligen med Alf Svenssons och Göran Hägglunds fromma parti? Ja, nej men de har ju profilerat sig i KD som typ tjej-SD. Det är väl deras USP nu. Ja, men är det här någonting som liksom du har kommit på? Eller? Att det är tjej-SD? Nej, Ja. det är väl allmänt känt. Det tycker väl hela det svenska folket. Ja, men på vilket sätt är det tjej-SD då?
Ja, men alltså, det är bara att kolla på hur de förhåller sig till feministiska frågor då och då. Inte på det sätt som liksom den smutsiga vänstern gör, utan på ett sätt som liksom tradwife-communityt kan relatera till. Om du vill få ut packet men fortfarande tänker att men det är viktigt att signalera att jag är kvinna och att jag har lite rättigheter ändå i det här samhället, då är KD ett val. Jag tror ju inte, det är svårt för jag antar ju att det här har liksom triangulerats och de bara, det här är vår väg framåt, snarare än att fokusera på så här tråkiga kristna värderingar. Men man ser ju inte en boost i opinionen. Liksom, hur många är intresserade av ett tjej-SD? Ett exempel på tjej-SD tycker jag är att bara någon minut efter att hon har sagt det här om packet, då säger hon verkligen lägger ut texten för att alla ska kunna bli svenskar som kommer hit. Inklusive alla från Mellanöstern. Det spelar ingen roll vad man har för etnisk bakgrund. Alla kan bli svenskar. Så säger inte Sverigedemokraterna. Nej. Det talar för att det är ett lite mildare tjej-SD. Ja, sen skulle jag vilja få in det här, hon säger till SVT:s reporter, jag kan inte ens förklara gravitationen för dig. Jag tänker, jag skulle jättegärna höra henne förklara gravitationen. Jag med. Jag är inte säker på att jag själv skulle kunna förklara gravitationen. Hon säger det som om det är världens enklaste grej. Åsa, vad säger du då? Är det här en tydlig reaktion på att KD och Ebba Busch har hamnat i någon slags lite bakvatten här, samtidigt som Uffe och Simona har gett Jimmy nycklarna till Rosenbad? Jo, men jag tror det. Hon har ju spelat den här rollen som kungamakare i flera år. Och sen nu när den frågan är över, då måste hon bli ledare för det här 5%-partiet som plötsligt ska prata sakfrågor. Och då är det ju vård och sådär. Det blir ju barkbröd plötsligt då. Och framförallt så måste hon ju visa att hon har resultat. Och det tycker ju inte i alla fall oppositionen att hon har. Tror ni att det är frustration? Det var ändå hon som började prata med Jimmy Åkesson. Hon tog ju bullen med honom. Ja, hon tog bullen med honom. Och nu är det de andra som liksom fikar och dansar med honom. Det som har fått mig att hoppa högt, utöver det här att hon står i cowboyhatt och ropar leve schahen. Alltså om hon hade ropat leve demokratin, då förstår jag. Men leve schahen, det är något annat. Det är när hon säger att Jimmy Åkesson inte jobbar. Ja, hon har ju sagt att hon tycker att han är slö i förhållande till henne och de flesta andra ministrar. Så när han jobbar, då jobbar han hårt. Men sen är det långa perioder när han inte gör så mycket. Det är en ganska grinig inställning, kan man säga. En slags bitterhet i det där som förvånar mig väldigt mycket. En tjejer presterar ju bättre än killar gör. Ja, det är men det var intressant kanske. om motsvarande sak hände på det röda laget. Att till exempel Anders Ygeman var sur på Nooshi Dadgostar för att hon är bara stödparti. Hon jobbar ju inte. Hon är slö. Hon är bara ute och shottar. Fredrik, jag tänker att om Ebba hade spelat i ett band, hade hon varit basist eller rytmgitarrist? Nej, men hon lider ju av det så kallade lead singer syndrome som man brukar tala om. Okej, vad är det? Men hon är ju bokstavligt talat sångerska. Hon har fantastisk röst. Det var mig som skulle låta och reva av någon Alicia Keys-låt. Jag tror aldrig att hon hade accepterat att vara basist eller ens gitarrist i ett band. Men alltså Paul McCartney var basist. Jag vill bara säga det. Det finns... Ja, det var han också. Nej, men det finns ju basister som faktiskt också har en framträdande roll i ett band. Vill bara säga det. Ja, det är sant. Hon kanske kan spela bas. Men det heter han i Thin Lizzy som jag älskar, som jag tappar bort namnet. Fyll något. Herregud. Jag vill bara poängtera, Älskar. men det finns också väldigt många basister som har en ej framträdande roll i sina band. Men vadå? Men det är ju basen man lyssnar på. Men okej, hon är liksom hon är en lead singer som då leder ett dryga 5% parti. Hon har valt fel parti. Men är hon inte samtidigt den perfekta lösningen på vem som ska bli statsminister? Trots att de bara har 5%. Oj, ett radikalt förslag. Jo, men hon är ju mer höger än Moderaterna. Så SD blir mer nöjda med henne än med Ulf. Och hon är heller inte Jimmy Åkesson. Sitter hon och kollar på den danska tv-serien Borgen, där precis det händer. Birgitte Nyborg blir den enda de kan komma överens om. Att hon bara, en dag kan mitt 5% parti leda till att jag sitter. Så trots att de är små, så varför alltså. inte göra en till statsminister i så fall? Så får SD en statsminister som ligger längre ut till höger än Moderaterna. Framförallt så tror jag hon känner sig lite hotad av att Sverigedemokraterna skulle förmodligen göra anspråk på vice statsministerposten som hon ju har nu. Att om
om det blir så att Sverigedemokraterna kommer in i regeringen så måste ju Kristdemokraterna maka på sig. För man kan ju inte plussa på antal ministrar utan det är samma antal ministrar som ska fördelas. Det kan bli dyrt för sånt Då här går de litet från parti. näst största parti i riksdagen till minsta. Men får de sitta kvar om de bara får 5% som partiledare? Ja, det tror jag. Alltså hennes största bedrift som partiledare är inte att nå ut till fler röstare. Det är att liksom avväpna de olika grupperingarna inom partiet. Hon är otroligt skicklig på det. Jag tycker att hon är en skicklig politiker överhuvudtaget. Ja. Alltså hon är ju en floorfill. Alltså man lyssnar på henne när hon pratar. Jag känner miljöpartister sa någonting. Ja. Hon väcker känslor. Ja, det gör. Men om man tänker sig att Jesus dyker upp på deras partidagar och kandiderar som partiledare, skulle han få gehör om man påpekade att det här partiet skiljer sig väsentligt från min värdegrund? Skulle Jesus anklagas för att vara woke då? Man kommer där i sina Birkenstocks. Skulle han bli utskrattad eller skulle han ha en chans? Ja, det är en bra fråga, Fredrik. En annan högst relevant fråga, det är om man vore om vi tänker att man är en typisk Tidöväljare och så ska man göra sina val utifrån leken fuck, marry or kill när man då ska välja Liberalerna, KD eller SD. Hur skulle man resonera? Fredrik, vad tror du? Alltså en genomsnittlig Tidöväljare som har röstat på Tidö nu i 2 val. Ja, man är en Tidö-anhängare. Varför ska man ens fortsätta låtsas? Då är det bara så här, marry SD, kill Liberalerna, kill Kristdemokraterna, högerswipa alternativ för Sverige och sen bara fuck. Jag tycker frågan är ganska enkel. Jaha. Faktiskt. Ja, men man, som tidigare så man dödar Liberalerna eftersom de är så få. Jo, det är ju värre att döda Sverigedemokrater. Då måste man ju döda 20% av... Ja, det är mest humant. Hellre 2% än 20% av befolkningen. Man ligger med Kristdemokraterna. Ja, det är enkla skäl att Kristdemokrater är enligt alla undersökningar mest nöjda med sitt sexliv. Så jag tror att man kan få ut någonting av det. Och man gifter sig med Sverigedemokraterna därför att det är ett parti som är väldigt förlåtande mot sina medlemmar. Man får göra vad man vill, man får säga vad man vill och man får ändå vara kvar. Så att man kan liksom lita på ett långt äktenskap. Oj, vilken leverans. Jag kan inte bräcka det där kan du inte bräcka, men har du något... Nej, men jag hade tänkt annorlunda. Jag tänkte, okej, man dödar Liberalerna såklart. För att, vad ska man annars göra? Man gifter sig med KD, PGA, borgerligt parti, stadigt, har funnits som en del av borgerligheten rätt länge. Och man har lite sex med Sverigedemokraterna för att få upp sina alltså helhetsrösterna. Få upp rösten. Ja, bra alltså. Vilken panel jag har här i Mammons rike. Mammons rika. Okej, vi fattar. Kultur. Men först och främst måste man väl ändå ha koll på plånboksfrågorna. Kom över till Fråga Magda. Vi gör det okrångligt. Mammons rika. I söndags kväll så var det många européer som drog en lättnadens suck. Viktor Orbáns Fidesz, de åkte på storstryk i det ungerska valet. Istället är det oppositionens Peter Magyar, som det uttalas, som fått mandat att styra landet. Och en av de som kanske jublade mest, det var EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen, som inte ödslade någon tid på att försöka nu börja propagera för att avlägsna vetorätten i EUs utrikespolitik. Åsa, vad vet vi egentligen om Peter Magyars ambition att återupprätta den liksom sunda relationen till EU? Är han en ulv i fårakläder här? Jag vet inte, han säger att han vill ha en konsekvent populism. Så vi får väl se vad det betyder. Men han har ju redan nu i alla fall sagt att inga pengar till Ukraina därför att de pengarna behöver ungrarna. Och sen så nu den här veckan kommer ju också dessutom beskedet att han ska pausa public service, statlig tv och radio, därför att han tycker att de betett sig illa. Så det återstår väl att se. Han kan vara Putins trojanska häst. Men då pausar, då är det ingenting på tv. Om man sitter i Budapest på hotellet och trycker på on på tv så är det bara myrornas krig. Ja, alltså bara det att man tycker sig ha den makten är ju läskigt i sig självt. Så att jag tror att det är väldigt många som kommer bli väldigt besvikna. Jag läste en analys som visade hur han lyckades gå från liksom 1% till att vinna valet, som var
Att han åkte till alla de här olika städerna typ 60 gånger och bara skakade hand med massa människor. Och om man kollar på typ Mamdani i New York som gick från 4% chans till att vinna valet, så var det mycket det han gjorde också. Så om man vill förändra samhället så måste man ut och skaka hand. Det var faktiskt det Trump gjorde också. Han flög runt och han återkom till samma ställen hela tiden medan Hillary Clinton satt stilla liksom, och trodde att allt var klart. Vi kan i alla fall glädjas åt att det är en förlust för Donald Trump och J.D. Vance som börjar rada upp nederlag ganska så konsekvent. Ja, nu fightar de ju med påven. Vi får se hur den fighten går. Jag håller inte med om där att det här skulle vara liksom högerns svanesång. Om vi tittar på hur de växer, alltså UKIP i Storbritannien, så har vi Le Pen i Frankrike och så har vi AfD i Tyskland. Alltså det går ju ganska bra för dem. Meloni gjorde visserligen lokalvalen i Italien, fiasko, men jag skulle nog säga att de... Nej, jag menar inte att det här är högerpopulisternas svanesång. Men det är många som säger det var näsbränna för Donald Trump. Ja, han fick så näsan släpa en stund, det har du rätt. Vi rör oss från fria parlamentsval i Ungern till skolor med frihet att ge utdelning till sina aktieägare som vi har här i Sverige. En av Sveriges största friskolekoncerner, Internationella Engelska Skolan, startat av Barbara Bergström. De har alltså dragit in det statliga lärarlyftet till lärare som arbetar fackligt. Det här sätter fingret på ett ganska svenskt fenomen som är typiskt. Vem ska egentligen betala de anställda som jobbar fackligt? Är det arbetsgivaren eller är det facket? Academedia, Sveriges största friskolekoncern, de betalar sina anställda även om de jobbar fackligt. Stockholms stad bakar in det i lönen, men alltså Internationella Engelska Skolan drar bort lönen så att det fackliga arbetet i princip blir ideellt. Åsa, Lärarförbundet är upprörda över det här, men är det inte rimligt att facket borde betala för den här arbetstiden de lägger ner på fackligt arbete? Fast facket betalar ju för 25%. Det här handlar väl om det här lönepåslaget som man vill skruva ner. Jag skulle vilja att det här testas arbetsrättsligt om man faktiskt får göra så här. Nämligen hota sina anställda med att de inte ska vara fackligt aktiva. För det är ju vad det här handlar om. Tror du att det är det det handlar om här? Absolut. Men det är väl en sak att hota dem för att de är fackligt aktiva. Det är en annan sak att vägra betala dem för tiden de lägger ner på facket. Men tydligen så finns det något som heter förtroendemannalagen som säger att anställda har rätt att på betald arbetstid ägna sig åt fackliga aktiviteter. Så länge det är skälig tid. Hur fick de igenom den lagen? Förtroendemannalagen? Det är ett klasskamp, Fredrik. Det var klasskamp. Är det lite märkligt? Säg att jag startar ett företag och anställer er 3. Då ska jag inte bara betala er när ni arbetar, utan jag ska betala er när ni gaddar ihop er mot mig. Och på helger och på semestrar. Visst är det sjukt? Semester är väl förhandlingsbart. Men just när ni ägnar er åt aktiviteter som är direkt hot. Men det här mot blir den svenska modellen bygger ju liksom på att man har det här samarbetet därför att arbetsgivare tycker att det är bra att ha en facklig part att förhandla med därför att det blir lugnare på en arbetsplats då. Okej, det köper jag. Och så att man betalar sig en arbetsfred kan man säga. Och man förstår vem motparten är och det finns ett regelverk. Ja, och det är ju dessutom så att facket också betalar. Och det, ja. Och sen kan man tillägga att arbetsgivarna, Svenskt Näringsliv, tycker väldigt mycket om den här svenska modellen. Där man har ett nära samarbete, nära dialog. Så det här är ett av skälen till att det inte blir 1000 strejker om året som i Frankrike? Det är just det. Okay. Helt korrekt. Men vad tror ni då? Är det här ett uttryck för någon slags tondövhet eller kanske nervositet över vi har ett val här i men det här är väl också klasskamp? Ja, men jag tror att man vill testa. Det är ju samma om man kollar på Tesla-strejken. Handlar ju väldigt mycket om det här. Hur mycket kan man erodera svenska facken i Sverige? Det finns de som tror att det här är en väldigt bra tid för det. Att inte tillräckligt många bryr sig och att det finns utrymme såväl politiskt som juridiskt att erodera det här lite. Alltså Tesla-strejken går in på sitt 4:e år nu och vi har inte pratat om den på 3 år. Alltså, vi har pratat om den här. Jo, men vi pratar inte om den i Sverige. Det handlar ju om rätten till kollektivavtal. Det är som att hela nazistprylen med Tesla
överskuggade strejken. Så folk har nästan glömt att det fortfarande strejkas. Ja. Men är det inte en väldigt dålig timing att testa det här just inom friskolemarknaden? För där kan det hända ganska radikala saker efter valet i september. Jag tror inte att det kommer hända. Du tror inte det? Jag tror att kommer vara business as usual. MP och V kan få egen majoritet och det kommer inte ändra någonting. När Justin Bieber klev upp på Coachellas huvudscen förra helgen var det som en av festivalens bäst betalda artister någonsin. $10 miljoner fick han enligt uppgift för gigget. Men istället för att leverera en förväntad konsert med perfekt koreografi, påkostad scenografi och en massa effekter så blev det istället bara Justin Bieber själv, en laptop och en storbildsskärm. Några de har kallat den här konserten för lat, men andra hyllar Bieber för sin råa och intima framtoning här och menar att hela konserten var en offentlig session av inre barnarbete. Fredrik, jag förutsätter att du har kollat lite på den här konserten. Ja, jag har sett flera klipp. Vad såg du? Jag fascineras av att medierna verkligen vill att det ska gå till helvete för Justin Bieber. Man vill att han ska vara misslyckad. Man vill att han ska vara arrogant. Man vill att han inte ska bry sig om fans. Man gör en jättegrej av att han hade en laptop på scen. Ja, det hade han. Han tryckte på den ett par gånger. Men annars var det en ganska vanlig konsert. På 1,5 timme. Han sjöng jättefint. Han visade gamla klipp på sig själv. Lite hjärtvärmande. Och jag trodde kanske inte att han skulle vara i livet längre. För han har haft fruktansvärt jobbigt. Jag tycker det var modigt. Du tycker det var modigt? Ja, jag tycker. Agir, vad säger du då? Att inte gömma sig bakom en stor show. Kan ett framträdande på det här sättet vara genuint och läkande, personligt och intimt samtidigt som det är liksom en... Det kan vara personligt, det kan vara intimt. Jag tror inte det kan vara genuint för att det är en scen. Minns ni den här dokumentären, vad heter den? Bo Burnham Inside som var under pandemin som alla tyckte var fantastisk? Nej. Det var typ en komiker som gör en liten dokumentärfilm om hur det är att vara ensam hemma under pandemin och han hade en kamera och så grät han medans kameran. Och man bara, du har lagt kameran där. Du har gjort det här valet. Så jag tror inte på att... Jag tror att i artefakten, liksom musikkonsert, stor scen, publik så går det inte att vara fullständigt genuin utan du måste spela på det där. Men visst, han kan vara... Det kan ha läkt hans själ, kanske. Men Åsa, gör det här framträdandet Justin Bieber mer intressant? Alltså jag har ju aldrig varit intresserad av honom, men jag blev det nu. Jag tycker att det är ganska modigt att ställa sig ensam på en scen och göra det här. Att inte gömma sig bakom ett jättestort showmaskineri. Han blir ju liksom rätt hudlös där, tänker jag. Det var lite PowerPoint-presentation, delvis. Ja, men det är lite Autechre Aphex Twin-grejen också. Jag går upp på scen, trycker på min laptop. Det är konserten. Alltså det finns ju en cred inbyggd i det greppet. Ja, det gör det. Och det kan man credda honom för. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. Så var vi där igen. En kulturman känner pressel. Eller om det är den inneboende biologiska klockan att berätta om hur hans pappa eller farmor varit en slampa och varit otrogen i sitt tidigare liv. För att citera Magnus Uggla, jag mår lite illa. Den här gången är det David Lagercrantz tur att göra en Alex Schulman och klä av pappa Olof till något av en kulturbock. Åsa, är det så sensationellt att farfar eller pappa varit otrogen? Är det här ett trauma? Det beror väl på vem det är. Vi kan väl inte avgöra vem som har rätt att kalla någonting för ett trauma. Men om pappa eller farfar råkar vara en kulturkändis? Det är då det blir intressant. Jag fattar inte ilskan mot David Lagercrantz. Finns det en ilska? Ja, det gör det absolut. Jag förstår inte det. Om man är intresserad av Olof Lagercrantz, vilket jag ju råkar vara då, så vet man ju också hur han har använt allt sitt skrivande. Så hämtar han energi ifrån, precis som alla vi andra gör, våra livserfarenheter, våra hemligheter, vänner och fiender. Allt det där avspeglar sig i hur vi läser litteratur. Och så har han den här stora inre hemligheten. Han kanske till och med har barn på stan. Det är klart att det här är intressant.
Och framförallt om man tänker att det är ett offentligt äktenskap och David upptäcker tillsammans med sin mamma då att hon har blivit bedragen i hela sitt liv, och det påverkar ju en hel familj, en hel syskonskara. Hur kan man vara arg på det här? Arg och arg. Jag vill på något sätt dissekera här. Jag tycker att det finns på något sätt små och stora trauman. Det här slås upp som ett ganska allvarligt, tungt trauma, och det är på något sätt, är det så stort? Det här har väl skett överallt i alla möjliga familjer. Ja, men om man kan gestalta det litterärt, som David nu gör här, så tror jag att just för att det är så allmängiltigt, så tror jag att det finns väldigt många läsare som kan ha glädje av en sån skildring. Men är det inte också något skrämmande när det just liksom är det här är kändisjournalistik upphöjt till litteratur? Får inte kändisar vara privata? Får inte de skriva om sina... Ja, men jag tänkte, I Hänt i veckan får de göra det. Nej men Agri, help me out here. Är det inte det här ett uttryck för liksom den kändiskult som vi har i dagens samhälle? Nej, men jag tror att det är för de av oss som går igång på snaskiskvaller men som inte vill läsa Hänt i veckan utan som vill se oss själva som lite finare. Då får vi det i en prosa som är bättre än den i Hänt i veckan, och med figurer som är lite mer cerebrala än de som kanske finns med i Hänt i veckan. Så då känner vi oss som bra människor fastän vi får liksom kicket från skvallret. Så jag tror att det som också är intressant är att den här boken är ju inte utgiven. Den är inte ens under utgivning. Den är på något sätt fortfarande under produktion. Jag tror att här har bokförlaget erbjudit en intervju till DN och DN tycker att den här boken som då... Du har med dig den, Fredrik. Den ser ut så här. Det är en deckare. Den är inte så intressant att skriva om. Det är en annan bok. Det finns ju flera böcker här. Vi har till att börja med då boken som Olof Lagercrantz höll på att skriva om att han hade haft en massa kvinnoaffärer. Boken om smärtan, det hemliga manuset. Bara att skriva ner alla sina kvinnoaffärer och döpa boken till boken om smärtan. Är det hans smärta då? Eller är det hans stackars hustrus? Eller kvinnornas kanske, det vet vi ju inte. Nej, för ingen av oss har läst det här manuset. Det är det som är så intressant. Och sen har ju då hans fru korrat den också enligt den här texten. Hon har gått igenom det manuset också, där han beskriver alla såna. Kan ni föreställa er det? Var gift med en person som skriver en lång bok, boken om smärtan, och sen sitta och gå igenom texten. Men ni hör ju själva, det finns ju en story att berätta det är klart, här. Jag är helt på din linje. Mitt i konstverket. Så vi har den boken om smärtan. Vi har också boken Intränglingen som David Lagercrantz kommer att skriva om det här. Sen har vi boken som han inte skrev, men som han eventuellt då, hoppas jag, kanske slutför. En självbiografisk bok med arbetstiteln Lyckas eller gå under min gosse. Som var lite av ett motto som han fick av sin far. Lyckas eller gå under min gosse. Påminner om 50 Cents största album. Get rich or die trying. Och sen har vi då deckaren som har kommit ut nu. Som handlar om professor Hans Räcke som är hjälte i hans deckare. Hans Räcke upptäcker en dagbok där hans far har skrivit ner detaljer om sina kvinnoaffärer. Och han citerar här då pappan i den här anteckningsboken. På domedagen har jag ingenting att ställa fram, bara mina försyndelser och mitt brott. Inga ursäkter, inga försonande drag, ingenting utom min skam. Pappan skriver, jag är kvar nere i havsdjupen, min klocka har stannat. Pendeln rör sig inte mer och tårar sköljer i mitt anlete. Och då hjälten i boken säger att han retar sig på den självömkande tonen. Det är alltså förmodligen exakt vad David Lagercrantz tänkte när han har redan använt det här materialet. Nej, men exakt, så han har använt det i en deckare, vilket jag tycker är lite snyggt. Så den här ska jag läsa också. Men jag tänker, den här boken som då är fortfarande, vad jag förstår, är under produktionen, den ska heta Intränglingen. Vore det inte lite ballare om den hette Olofs snedsteg eller Kulturbock i Urtagård? Ja, men Olof Lagercrantz var ju uppenbarligen en fuckboy. Men istället döper han sin bok till boken om smärtan. Men är inte det här en Morrissey-pastisch? Ja, jo, det är det. Jag har sett bilder av Morrissey liggande exakt så här. Men Intränglingen är ju alltså Olofs hustru Martinas begrepp för, det är hennes ord för hans beteende. Väldigt snyggt. Och, ja, men jag tycker att det är ganska bra. Och just, jag vidhåller min poäng här. Dels att kända människor visst måste få använda sitt privatliv. Dels att det här är så allmängiltigt med otrohet. Och att bli försmådd. Att bli sårad. Och hur familjer mår av någonting sånt där.
Men Och vad är skillnaden här och det är klart att man ska få göra litteratur av det. Jag tror att många kan hitta någonting i det här som läser. Shop och Sally. Bing, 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 bing. 99 gånger så har jag beordrat mina panelister att komma med ett köp- eller säljråd. Och nu tänker jag göra det för den 100:e gången. Och jag tänkte, Fredrik, att du får vänta till sist. För Agri, han ska börja. Köp eller sälj? Köp. Vad? Jag köper en latte som är hallonvinerbröd. Va? Skälet till detta är, det är ett café i Minnesota som hade sålt det här och det blev en trend som saker blir på TikTok. Ja. Och det är ett litet så här independent café, jag tror de har typ 3 eller 4, men det är inte så här Starbucks. Så det hon gör är att hon går på TikTok och säger, det här är receptet. Alla som vill göra hemma, gör så här. Alla andra kaféer som är oberoende, som inte är ägda av så här storföretag, här är receptet för er. Använd, sälj, och jag tyckte det var en sån generös grej att bara dela med sig av någonting som har blivit viralt. Att bara, här, ni får ta. Fint. Ja. Det blev viralt och det var inget liksom kommersiellt incitament på det. Nej, alltså det är inte så att hon bara, men nu ska jag sälja typ massa t-shirts med den här trendiga drycken eller starta massa nya kaféer runt om i USA, utan här, ni får. Tar du den här wienerbrödshallonlatten och du köper den och så ger du den till Fredrik Jag Strage? ger den inte till mig. Nej, jag ger den inte till mig och Åsa. Den smakade hallon. Fy. Raspberry, vad kallar de för wienerbröd för? Raspberry Danish. Fy. Raspberry Danish latte. Nu, ni som lyssnar på podden, ni ser inte hur snålvattnet dryper om Fredrik Strage. Jag är försiktigt positiv faktiskt. Surprise. Åsa, Jag skrynklar ihop hela mitt ansikte, det verkar så äckligt. Ja. Åsa du då? Ja. Köp eller sälj? Nej, men jag vet inte riktigt hur jag ska men jag säljer väl då. Man kan också avstå med... Ja, du vill inte kan höra man vad jag göra har. aktier. Nej, men alltså att du... Ja, teckna inte aktien. Nej, men förlåt. Köp eller sälj? Nu blir jag förvirrad. Nej, men jag säljer synen på kunskap. Oj. Tror jag. Ja, men That's like deep. Nej, men man tänker så här. Den här veckan så har ju regeringen gått vidare då med 13-åringar i fängelse för grova brott. Och det spelar ingen roll då att expertväsendet säger nej, åklagarna, advokaterna, alltså alla säger nej, det här är dåligt. Vi har andra också stora reformer där experterna säger nej. Och då undrar jag, vad är det för syn på kunskap som vi har? Och är alla som är experter på någonting helt devalverade plötsligt? Vad är poängen med att utbilda sig och kunna någonting och försöka använda sin kunskap i samhällets tjänst? Och vad ska vi ha expertinstanser samtidigt som vi pratar om kunskapssamhället och bla bla bla. Ja, men så det är något som inte stämmer här. Då är det ju... Det är något som inte stämmer här. Jag så säljer synen på kunskap. Den säljer Åsa rakt av. Ja, slutligen då, Fredrik. Köp eller sälj? Jag köper en rockklubb. Det pratas jättemycket om att Stockholms livescen håller på att dö och att det stänger så många ställen. Och så fort ett ställe försvinner så rasas det i sociala medier och folk är jätteupprörda. Om folk la ner lika mycket tid på att faktiskt gå på de ställen som finns så tror jag att Stockholm skulle bli en bättre stad. Och jag upptäckte ett nytt ställe, ganska nytt i alla fall, i Sundbyberg häromveckan som heter Encore. Ligger nära Sundbyberg centrum, klassisk rockklubb. Det känns som att kliva in på Debaser för 24 år sedan. Bara ett underbart ställe. Jag köper det som rockklubb och det finns ju flera andra. Det här Spice 99 med Skanstull är populärt. Men väldigt, väldigt ungt dock. Jag pratade med en person som hade gått dit och han var 29. Och någon frågade hur gammal är du då? 29. Och de bara, ska du verkligen hänga här? Ja, detta om köp och sälj. Uppmärksamma tittare ser jag att vår producent Jakob Nyström, han har köpt en tårta. Han har köpt en hel tårta och den tänker vi kalasa på. Vi önskar att ni som tittar och lyssnar också kunde vara med här i studion och kalasa på den. Men det kan inte. Men om ni vill kan ni ju mejla till oss. Hör av er på sociala medier. Men framförallt, like and subscribe. Fortsätt lyssna på oss och sprid oss i era sociala kanaler. 200 år. Nu tackar vi för uppmärksamheten och ser fram emot 200-årsfirandet. Adjö. Hejdå.
Mindre. Världens största bild. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.